we die, it's fine, we live for this. It's all for this. We're gonna stand on top with our hands in the sky. Gonna raise our cup to the stadium lights. For the glory, for the glory, for the glory. We celebrate with the city tonight. Hear the hometown cheer, it's the ultimate high. For the glory, we do it for the glory. Yeah, we've waited for our time to come, calculated everything we've done, we've upgraded. Now you can't outrun a champion. Now you're facing one. Nu sitter vi väldigt nära ringen också, Simon, så det gäller att vi är beredda att backa undan här nu vid våra tv-skärmar. Vi sitter precis vid kanten. Om de kommer ut genom repen. Okej. Där är vi igång med första ronden. Uff. Samir öppnar hårt direkt här i början. Samir i CIA svarta shorts. Det är Alexi Kleppets i kamouflageshorts. Det är ju 3x5 minuter. Bild till här i början. Hårt spark där, det träffar riktigt hårt. Han grinade illa där, Alexei. Satt den lågt eller var det bara att han satt hårt? I kroppen. Rebenen. Oh, vilka sparkar han har. Säg. Sirai som styr och som, det ska han ju göra stående också. Vi får se när han kommer dyka här, Kleppets, förr eller senare. Men han väljer att stå upp. Han står upp. Modigt. Där försöker han dyka mycket, vi träffar upp knä. Han är hela tiden på väg efter dyket här, dyket nu. Han är lite endimensionella, Kleppets står förstås. Väldigt bra fokus här från. Där försöker han ta sig in, slå sig lite in. Han ska ta fatta Kleppets. Jobbar bra med sparkarna här, Sirai. Oj! Där går han på en single leg. Single leg nu, ja. Språlar bra här, Sirai. Trycker bort. Snyggt. Där blir han nedtagen. Ser man kommer upp. Agusan är svårt. Där går han på benet. Spela oss. Ser inte ut att sitta så hårt. Hitta foten. Han är nästan ute. Tror inte han kommer om han inte får ta ett nytt grepp. Där gör han det. Får han inte få nu? Du måste säga in. Försöker trycka bort. Det ser precis, ut som att han kommer komma ut. Precis där i rumpan. Han är nästan ute. Där är han ute. Bra. Bra försvar där av Sirai. Det är där han hade chansen verkligen, Kleppets. Som träffar av knän. Väljer. Man känner verkligen att ringen skakar. Och det här är lätta killar. Det här jag menar lite grann just när du trycker här nu. Att det kan vara lite lättare. Kanske upp. Titta! Han får inte... Mountar han här. Kryssa och fick honom där istället. Ska vi se om han kommer avsluta matchen här. Det ser ut som att han kommer kunna avsluta nästan. Jobbar med hård ground and pound. 2.30 kvar. Det här kan vara början på slutet. Han försöker fånga repet där. Kleppets. Du måste Kleppets försvara sig bättre. Det är snart slut. Där vrider han upp sig också. Nu slår han mot slutet här. Sirai. Han är inte uträtt här, Kleppets. Men han försvarar sig bara. Det här kommer han inte kunna klara. Han måste härifrån nu. Några slag där bak. Nej, han kliver han ut! Varför? Han kliver ut där. Det var helt oförståeligt. Ja, det var lite orutin där, skulle jag säga, från Sirais sida. Men han... bra! Den! M3! Oj! Nu har Kleppets det tufft. Jobbar bara på nedtagning. Han vill hamna på topp, Kleppets. Det är det enda han har, tror jag. Nu är de nästan ute. Ja, ena benet är utanför. Det här är svårt. Samma sak igen. 1.25 kvar. Han kliver ut där.
sådär. Ja, han har ju det stående. Så att... Han har ju det, men han hade ju också ground and pound för rött ur tackreppet. Åh, ja. Oh, vilken bra spark! Sätter han på double leggen här. Svarar sig bra här än så länge, sådär. Strax en minut kvar. Första ronden. Nu fick han... ryggen. Oh! Nej, då tar han tag i repet. Nästan så... Kan inte göra. Det ska ju domaren absolut. Han släpper upp honom säga igen. Till någonting i alla fall. Han ska varna honom där såklart. Hård spark igen i kroppen. Knäna han haft hela kvällen. Han är jättetrött, Kläpper. Ja, det ser man. Han vill inte vara med längre nu. Bara, ja. Han vill bara grappla Alexi Kläppets. Ja, han vill inte ställa sig upp. Ja, klarar han en till ronda så Kläppets, det är frågan om. Jag skulle hålla upp min gard om jag var Kläppets nu, för nu kommer sparkarna. Halkar han lite också, Kläppets. Han har ju bara det, han vill bara få ner det. Jobbar hårt där med... Kliver lätt ut lätt där, ser där. Ja. Men ändå tuff, Kläppets. Han är inte verkligen avslutad. Han har tagit mycket stryk nu, Kläppets. Bra knä! Ja, det är så mycket knä. Det är slutet! Det här är slutet! Kommer klara, det är slut nu! En sekund. Det är saved by the bell. Nu är vi igång, Martin. Bulldog Media Fight Night ifrån Clarion Post Hotel i Göteborg. Här är fullsatt. Det är ju en speciell situation. Det är väldigt tätt in på den här ringen. Här sitter folk bakom oss och äter och dricker. Och mitt i det här så är det en tuff MMA-match. Ja, och man känner ju också att vi får se om han domarna här kommer... Dömma flera matcher under kvällen, det är otroligt. Så då kan man säkert ha lite med sig, lite erfarenheter. För att det är inte jättemånga galor som går i ring i MMA i Sverige idag. Utan det oftast är det ju bur. Och det är lite att tänka på. För nu var ju då, vid några tillfällen var de utanför repen. Och det var någon, han tog tag i repet, greppet vid något tillfälle. Här ser vi knäna. Så herregud vilka knäna han hade där. Wow! Känner man lite puls, eller hur? Eller hur, jag fick upp riktigt bra puls. Jag var också förvånad lite grann. Alltså, Sirai hade ju en jättefin ground and pound förut och släppte upp det här på kreppet. Ja. Man slapp åka på ett foto till början. Ja, ja precis. Ja, men det var lite orutinen som sa det. Ser Sirai, han är coachad av August Wallén och Bessem Josef som har varit i UFC. Bra ringhörna. Han har en bra ringhörna. Vi ska se här hur det går för kreppet. I andra ronden. Jag är förvånad att Kläppets ändå stod upp så mycket som han gjorde i början. Att inte han gick tidigare på nedtagning. Andra ronden. Bulldog Media Fight Night. Det är direkt Sirai som... Han försöker svara lite med sparkar här, Kläppets. Det är ett växla sparkar med en så mycket bättre stående. Det är inte att rekommendera. Ja, bra jabb där. Jag har en ingenting att hämta, Kläppets. Men det är tunna handskar å andra sidan, så man vet aldrig. Ja, spark där. Går han på nedtagning igen. Kliver bara ut där, sådär. Svarar han lite med en spark där, Kläppets. Men han viker sig bara ner där. Han vill få ner till backen, helt enkelt. Och gärna ha toppkontroll. Det är svårt om man inte riktigt har brottningen heller att ta matchen dit, även om man är bra grappler. Brottningen är så viktigt. Man är trött nu, Kläppets, också. Men här är Sirai visar lite orutin att han släpper, låter honom göra det här. Bra nedtagning där från Kläppets. Nu ska vi se vad han kan göra här från topp. Då. Det är det här han har velat hela tiden. Han försöker passera här. Han passerar där. Nu får han rygg, akta. Det här är inte bra för Sirai. Det här är svårt. Det här är inte bra för Sirai, nej. Men han är ju stark här, det ser man ju. Han får in andra hooken där. Och då kan inne. Nu har han mount. Nu ska vi se vad Alexi Kläppets kan göra. Här skulle du inte hamna, Sirai. Det var inte bra. Nej, enda stället. Men nu, det är det här Alexi har försökt få till hela matchen. Nu gör han ryggen igen. Han gör den klassiken. Vänder upp. Det här är livsfarligt för att... Nu måste han försvara det i tre minuter kvar, så han kan ta det ganska tufft. Lugnt där, Kläppets, egentligen. Hoppas att han har övat mycket med August Wallén här, Sirai, på de här teknikerna. Flyttar de in? Ska de flytta längre in?
Då innan lite grann, ja. Bara se till att det verkligen blir... Ser riktigt. Du hoppet i Kreppets ögon nu? Nu känner han att han har lite chans här. Och båda hucksen ska vara inne där. Andra hucken också. Där, ja, precis. Där. Där den är nu. Försöker han mounta. Där han mountar. Han går armbar. Jag var på armbar. Han har den. Han får den. Den är inne. Han får den. Han är tuff, I see die. Han vrider. Bra! Och han... Du sa att han hade hoppet där. Ja, exakt. Nu ser han hopplös. Tar emot en hårs. Där hade han ju sin chans. Och det var det här jag såg man använda den här kinesiska kickboxingsmästaren också. Akta nu här. Han var så nära. Man ser ju, titta i kroppen där på Alexei. Ser du det? Ja, han får sig sparkar. Hårda sparkar. Han kommer känna det här imorgon. Bra, vänster. Han överlevde den armbåren förut. Vad nära att han sparkar. Han är inte bort ryggen nu. Men han är en tuffing, Kreppets. Verkligen. Och samtidigt så ser man lite... Där går han ner hårt. Blundar också. Det här är början på slutet, ser det ut. Det har ju sett ut som det länge. Jag Eller hur? Han blundar lite. Nu tar han för mycket stryk. Nu kommer domaren. Domaren är väldigt nära på att avsluta där. Sedaj tittar på domaren och tycker... Han försöker. Släpper ringen. Försöker med single leg. Har vi precis framför näsan. Ja. Han gör det tufft för honom här, Sedaj. Så vi ser om Sedaj kan sluta honom. Han är fokuserad. Hårt spark där, Sedaj. Och bra! Han ville inte vara med längre. Sahil Sedaj! Andra ronden. Det var riktigt, riktigt tufft. Det var böljan den här matchen. Ja. Oväntat böljande. Men han fick ju mycket stryk här, Kreppets. Ja. Sicken fighter. Ja, riktigt, riktigt tufft. Bra jobbat från Sahil Sedaj. Han tog emot väldigt mycket stryk här, Alexei Kreppets. Det var imponerande att han överlevde den armbaren som var förut. Där ser vi den. Titta. Ja, det där. Jag menar, lite han gör det heter precis där och så rullar han ut ur vingen runt den. Om han hade dragit den lite åt andra hållet också ner, lite så som Ronda Rousey brukade göra liksom på sidan om sig nästan där. Fast på andra sidan då än vad han drog den åt. Men det var väldigt, väldigt nära. Nej, det var fruktansvärt nära. Han är stort man ser, han griner ju illa där, ser där också. Så att, men nu kan han gå tillbaka till... the drawing board som man säger också, Sedaj, och det här avslutet. Hårda slag. Nej, men ändå trötta, men det är fortfarande hårda slag. Ja, där var han färdig. Och nu ser vi också att Kreppets, nu reser han sig upp här i ringen. Men han fick ju mycket stryk. Han fick väldigt mycket stryk. Vad härligt, det var andra matchen ikväll alltså i Bulldog Media Fight Night. Den här kvällen är uppdelad i tre block kan man säga. Vi har ytterligare en MMA-match. Sen kommer det vara lite uppträdande. Sen kommer block nummer två sen, där det kommer vara både boxning, MMA och boxning. Och sen tredje blocket där det också är MMA och boxning. Och slutligen då kickboxing, alltså enligt K1-regler, där vi ikväll får se legenden, får man säga, Jerome Lee Banner med här fightas. Och sen main card, kvällens huvudmatch, kommer ju vara... Martin Axel mot Filip Valt. Precis, i thai-boxning. Innan den ska vi säga så är ju Attila Levin tillbaka. Det blir kul, det blir väldigt roligt. Han har ju varit borta i nio år. Nio år, Mårten! Från fighting! Det är inte illa. Men nu är det de officiellt här. Paolo Roberto. Mina damer och herrar! 3 minuter och 50 sekunder in i den andra ronden. Stoppa domaren, matchen. Vinnare, referee stops contest, mina damer och herrar. En mycket bra fighter, Sahil Sedaj! Jag vill också att ni ger en stor applåd till mycket tapper förlorare. Jävlar vad han kunde ta sig. Och han hör ju faktiskt på namnet han låser. Byta några ord med. Thank you.
Du måste prata med mig först. Du måste sluta krama dina kompisar. Okej. I love you for two things. You kick like a horse and you're a southpaw. You mix your right to your left hand. Yeah, he was good. I couldn't go to the Orthodox. I just changed the southpaw. I have to throw it this way. Yes. My God, your back kick is incredible. It's fucking hard. My last name is going to be the bone cracker. Next time. It was all red here. It was crazy. I hurt my hand that thing, but I wasn't strong. I thought I knocked him out in the first round. No chance. And let's talk about the armbar. Yeah. He got me. I thought, oh, shit, no, I can't tap like this. I don't want to tap here in the ring. In the gym, no problem, but in the ring, it's impossible. How much did it hurt? Huh? How much did it hurt, the armbar? It's hurt, but I find a way to turn. Like my coaches, they taught me. They did a great job, that's why today I win. Otherwise, I lose in the armbar today. Yes. Bra, er för ett team. Stor applåd! For Big Warrior, he didn't tap out.